Jimmie Åkesson, Sverigedemokraterna har ju sagt att ni också vill rösta ner Stefan Löfven om det blir en misstroendeomröstning i riksdagen. Tror du att du kommer få den chansen? Jag har ganska låga odds på den, gissar jag. Nej, jag tror inte det. Jag tycker att Jonas Sjöstedt med all önskvärd tydlighet visar det här nu också. Att han får uppenbarligen inte de svar som han för bara några dagar sedan krävde av Stefan Löfven. Och då lurvar han till det för att använda hans eget uttryck och så säga nej, jag vet inte hur länge vi ska vänta. Vi väntar lite till, vi väntar lite till, vi väntar lite till. Hur länge? Hur länge ska vi vänta? När är det slutet som du nyss nämnde själv, Jonas Sjöstedt? När är du beredd att på riktigt mena allvar med att fälla den här regeringen? För då ställer jag upp på det. Vet du vad Jimmie Åkesson? Ja, jag vet massor. Ja, det kan jag tänka. Vi har helt olika mål. Ditt mål är att avsätta Stefan Löfven. Mitt mål är att Stefan Löfven ska rädda sig själv. Det är att han ska vara klok och modig nog att kliva fram och säga att jag tänker inte riva ner den svenska arbetsrätten. Jag tänker rädda den svenska partsmodellen. Därför att jag vill inte riva ner den. Och är det inte så, Jimmie Åkesson, du tycker egentligen ganska bra om att slå sönder anställningstryggheten? Nej, det gör, det gör jag inte. Däremot så har vi sagt länge, vi har drivit länge att vi behöver till exempel större flexibilitet, vi behöver mer av rörlighet, men det måste kombineras med en väldigt hög grad av trygghet. Vi behöver en mycket tryggare omställningsförsäkring, vi behöver en generös a-kassa och så vidare. Men den här utredningen är ju någonting annat, den är mycket bredare. Ja, vi vill ha fler undantag från turordningsreglerna för de små företagen, medan den här utredningen tar sikte på alla företag. Vi är inte nöjda med det, jag tycker inte att det är bra. Bara få sammanfatta det här då.